Vilket tal är bästa närmevärdet till roten av 1625? och Det här talet 1625 är ju då ungefär detsamma som roten ur 1600. Därför att 1600 det kan jag skriva som roten ur 16 multiplicerat med 100. Och Då kan jag dela upp det här i två stycken rotenuttryck. Roten Första faktorn som är 16 Multiplicerat med roten ur andra faktorn som är 100. och Roten ur 16 det är 4 och roten ur 100 det är 10. Så det här är 40. Alltså roten ur 1625 är ungefär lika med 40.